Det finns över 70 kommunala grundskolor i Malmö. Lägg till detta våra gymnasieskolor. Allt som allt jobbar det cirka 3000 lärare i Malmö. Det innebär att i de flesta ämnen så har du över 100 ämneskollegor. Bara i vår stad! Om varje lärare i Malmö stad i år skulle dela med sig av ett arbetsområde, ett enda, speciellt något de är riktigt nöjda med, ett som alltid ger stort engagemang och goda resultat hos eleverna, så innebär det över 3000 arbetsområden att botanisera bland och välja från på Malmö 3 3000! Bara i ditt ämne så blir det kanske 100 stycken arbetsområden. Oddsen är det goda för att du kommer att hitta varje sak du vill göra med dina elever redan planerade och klara av en duktig kollega. Det skulle sannoliken underlätta vardagen. Tänk om det här delandet skulle pågå i ett par år vad är oddsen att du skulle sakna något till en sådan samling? Men låt oss vara ärliga nu. Lärarvardagen är fylld av en stor mängd olika uppgifter och även att bara dela med sig av något som redan är klart tar tid. Tid som vi inte alla gånger har. Så vi tänker oss att skolor hjälper varandra och leverera arbetsområden istället. Rektorer sätter åt sidan tid så att kollegor tillsammans kan leverera bra arbetsområden Både ämnesövergripande och enskilda ämnen. Om vi i Malmö delar så underlättas arbetet för oss alla på så många sätt. Och dessutom blir vi bättre tillsammans. Kraften i det gemensamma delandet går inte att slå i längden. Så bygger vi varje elevs bästa skola.